Ja, ikväll får vi alltså veta om vinter-OS för första gången hamnar på svensk mark eller om det hamnar i Italien. Vi har med oss TV4-sportens Henrik Larsson från Lausanne i Schweiz där beskedet kommer att meddelas. Vi ska prata med dig om en liten stund, Henrik. Men först ska vi höra om hur självaste Foppa Forsberg, som är en av Sveriges OS-ambassadörer, har jobbat för att Sverige ska få detta OS. Egentligen mitt arbete här är bara egentligen att säga att vi atleter som har varit med förut står bakom den här ansökan. Jag har inte varit med och jobbat, därför jag tycker jag var ganska passiv här nere. Jag har inte, absolut jag har läst, men jag har inte varit på inre sidan om man säger så. Utan, men bara om man tittar vad som de sista veckorna här, vilka som har, hela affärslivet har ställt sig bakom. Vi atleter ställer sig bakom, de flesta i alla fall. Så det är väl den egentligen som att jag åker hit och visar att det vore jättekul för Sverige om vi skulle få det här. Ja, det var Foppa det alltså som håller tummarna såklart att arbeta för detta. Ja, Henrik, det ryktas om en presskonferens här 8:00 om en kvart. Alltså, vad är det för besked som väntas komma då i Lausanne? Alltså, vitt vi vet så är det ingenting som ska ha att göra med OS 2026 och med Stockholms bud, utan de uppgifter som vi har fått pekar mot att det ska handla om någonting annat. Men exakt vad, det verkar inte vara någon som vet riktigt faktiskt. Besked 8:00 alltså, som vi kommer få höra vidare om här i Nyhetsmorgon. Men annars då, senaste nytt. Arbetet för OS-ambassadörerna med flera pågår in i det sista, eller? Ja, precis. Det verkar som att det kommer att kampanjas absolut in i det sista. För det är många IOK-delegater som ska rösta här idag som är osäkra och tydligen inte riktigt har så mycket på fötterna som de skulle behöva. Så att det svenska OS-gänget här, de kommer att jobba febrilt för att pitcha och puffa för sitt OS så mycket som det bara går. Så det här blir en oerhört viktig dag just på det planet också. OS-delegaterna är ju naturligtvis noga med att insupa alla möjliga sorters fakta. Men hur tror du att de har reagerat på det faktum då att det har varit lite kritik i Sverige då mot budgeten och till exempel att Stockholms stad och så där inte står bakom och så? Jag pratade med Robert Livingstone som driver en blogg som handlar just om OS-bud som heter Games Bids. Och enligt honom så behöver det inte betyda någonting överhuvudtaget. Det är klart att det aldrig är positivt när såna här grejer dyker upp. Men han var inne på att ja, den typen av värden är inte alltid centrala när IOK-delegaterna till slut bestämmer sig för vilken stad det är som ska få OS. Så de väger in andra värden. Och det spås ju vara oerhört jämnt och listan kan såklart göras väldigt lång. Men om du skulle plocka ur kärnorna, vilka fördelar har Sverige respektive Italien? OS har vikt av mot en betydligt tydligare miljöprofil än tidigare. De här jättebyggena där man leder om floder och river hela byar för att bygga OS-arenor. De spelen kommer inte att finnas om några år. Och Sverige har en väldigt tydlig miljöprägel där man prioriterar hållbarhet väldigt mycket. Så är man duktiga på att arrangera mästerskap, man har en infrastruktur som fungerar. Men det kanske absolut viktigaste det är att Stockholm inte har haft vinter-OS överhuvudtaget och inte ett OS sedan 1912. Det väger faktiskt jättetungt. Mm. Och vad skulle du säga, vad är minusen då i den svenska OS-ansökan? Ja, det är väl kanske då de här uppgifterna som har dykt upp att man har en budget som kanske inte riktigt var helt i balans. Sen så är det rätt så stora avstånd mellan några av orterna. Stockholm kommer ju husera de allra flesta idrotterna och sen kommer en del gå i Åre. Men sen har vi även tävlingar i Falun och i lettiska Sigulda. Så att det blir ett på sätt och vis ganska utspritt OS. Tack så mycket för den rapporten, Henrik. Vi följer dig under morgonen och såklart ikväll 18:00 när vi får beskedet. Sändningen startar 18:00 i sjuan. Ja, och på TV4 Play. Nu har vi med oss en annan av våra medarbetare, Marcus Noterius, som befinner sig i Östersund. Ja, och det är naturligtvis många tummar som hålls där idag, eller hur, Marcus? Ja, men det är ju det. Här har man ju försökt under många år att få ett OS, men inte
inte lyckats. Nu får man väl se så att säga hur mycket Östersund, om Sverige nu då skulle få OS, hur mycket Östersund så att säga får vara med på det här. Där jag står nu, skidskyttearena till exempel, det är ju inte aktuellt som läget är idag att man ska ha tävlingar här, utan man ska ju bygga längdarena och skidskyttearena i Stockholm, så får vi se vad som händer med det. Men först ska vi ju få ett OS då, och Mattias Fredriksson som har varit med på, vad sa du tidigare, var det 4 OS? Ja, sen bara. Och en medalj. Ja, vad dålig utdelning. Men du, vad säger du då? Ett OS i Sverige, vad känner du kring det? Ja, men det var på tiden. Vi har inte haft ett vinter-OS, och med det här hållbara konceptet så tycker jag vi ligger bra till. Mm. Och vad har någon känsla för chanserna? Nej, men de borde vara stora. Italien hade ju OS 06, så att det var ju nyligt. Så att, I Turin, ja. Så Sverige borde ha stora chanser, tycker jag. Där var ju du med också. Ja, var med där. Ja. Var det där du tog medalj? Ja. Du gillar Italien lite grann då? Ja, lite grann, men man gillar Sverige mer. Ja. Nej, men du, man pratar om det här folkliga stödet. Finns ju inte riktigt i Sverige. I Italien är det ju mycket större. Vad tror du att det beror på att svenskarna är så negativa generellt kring ett OS på hemmaplan? Men jag tror det senaste har varit, OS har varit mycket förknippat med stora kostnader. Nu ett helt annat koncept där man använder befintliga arenor. Man bygger inte nytt, och det är inte hållbart, det håller inte att göra. Det är väldigt få länder som klarar det, om något egentligen. Så att det har varit, den nya OS-ansökningen är ju bygger på hållbarhet, och då är Sverige stekheta, tycker jag. Ja, och det är ju samma bland politikerna. Regeringen var ju väldigt sen med att gå in och säga okej, vi köper det. Det var april i år man sa det. Och Stockholms stad, där, som är liksom huvudort, där är ju politikerna också väldigt negativa. Vad tror du det beror på? Nej, men jag tror det är med kostnader, att det har skenat iväg senast år så mycket, och det blev så dyrt för skattebetalarna. Nu är det en helt annan kostym. Nu är det ju arenor som ändå ska byggas för idrotten som man kan använda. Vad skulle det betyda som idrottare att ett OS på hemmaplan? Vad betyder det? Ja, men det blir ju en extra injektion i idrottsrörelsen. Det kommer mer pengar, mer fokus. Allting får ett uppsving, så att för idrottsrörelsen i Sverige så är det jättelyft att få ett OS. Och för den vanliga svensken då, liksom, vad skulle det betyda med ett OS hemma då? Ja, det betyder väl att du får vara stolt. Sverige kan arrangera stora mästerskap, kan arrangera så stor grej som ett OS. Det är ju att vinter-OS då, sommar-OS är större. Och visa att vi är duktiga på att ta hand om en sån här arrangemang. Så att jag tror alla ska vara väldigt stolta att världens blickar riktas mot Sverige. Slutligen, vad tror du? Nej, men jag är optimist. Jag tror Sverige vinner. Härligt att höra. Mattias Fredriksson, som varit med på 4 OS, tror att Sverige tar hem det här och får arrangera OS 2026. Vi får se vad röstningen visar sen ikväll. Ja, men vad tror du då, Marcus? Ja, vad svårt. Ja, men jag tror vi tar det. Jag tror att vi får det. Jag tror att fördelen är att, som Mattias var inne på, att Turin hade det så sent som 2006 var det väl. Så jag tror det är det som avgör. Ja, det kanske är vår tur också. Ja. 10:e ansökan är det som gäller nu. Ja, vi håller tummarna klockan 18 ikväll. Alltså. Tack snälla, Marcus.